Det var noe som kom for meg i går ettermiddag da vi hørte den bibeltimen. Og dette med at det er Bibelens Kristus, Bibelens Jesus det gjelder. Det er han vi forkynner. Og det var en gang sagt det slik, det var en som var så åpen for alle religionene, så sa det at ja, men alle har jo noe godt i seg. Det er jo sånn vinduer, det er også sånn vinduer som slipper lyset inn. Men så var det en broder som sa som så, der står i Bibelen, det står ikke om vinduer, men det står om en dør. Og døra er Jesus. Jesus sa, jeg er døren. Den som går inn gjennom meg, han skal bli frelst. Og det er den Kristus som døren, og som veien, sannheten og livet. Og jeg synes det er så godt at vi får lov å leve i nådens husholdning. Men så det er en ting som er så spesielt. Det står at nåden og sannheten kom med Jesus Kristus. De kan ikke atskilles de to. Er vi ikke i sannheten, så får vi ikke oppleve nåden. Men er vi i Kristus, han som er veien, sannheten og livet, da er det full adgang til nåden. Det er så herlig å vite. Og derfor er det versene fra 1. Johannes 5. Jeg skal bare sitere dem før jeg tar den teksten jeg skulle dele med dere. Men der står det, for alt som er født av Gud, seirer over verden. Og dette er den seier som har seiret over verden, vår tro. Men ikke tro på hva som helst. Hvem er den som seirer over verden, uten den som tror at Jesus Kristus er Guds sønn? Tenk for den seier det ligger, og vi får lov å ha det evangeliet der, og at vi er bevart inntil i dag. Og så står det, han som begynte den gode gjerning, han skal fullføre den. Så la oss stå fast, la oss holde fast på evangeliet. Jeg skal dele noen vers fra Romerne 8. Først de to første versene i Jesu navn. Så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. For livets ånds lov har i Kristus Jesus frigjort meg fra syndens og dødens lov. Romerbrevet 8 er jo spesielt. Romerbrevet i det hele tatt er jo et spesielt brev. Det blir regnet som et kjernebrev i Guds ord. Så spesielt. Og det er jo med romerbrevet som enkelt andre brev også. Når man kommer inn i romerbrevet, så kommer man så nesten ikke ut igjen, for det er så vidunderlig å være der. Det er så mye godt. Og ja, alt er jo godt som står i Guds ord. Det er det jo. Og jeg tenker på det at romerbrevet begynner jo slik i kapittel 1. Da sier jo Paulus det slik, jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for det er Guds kraft til frelse, en Guds kraft til frelse for verden som tror. Både for jøder først og så for greker. For i det evangeliet åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro, som skrevet står, den rettferdige ved tro skal han leve. Slik begynner romerbrevet, og så fortsetter de utover i kapittel, resten av kapittel 1 står jo om de som var fallende dypt i synd, kapittel 2 om de som prøvde å ta seg sammen, men ikke klare det. Og i kapittel 3 står det også en del om Israel. Om de som prøvde å rettferdiggjøres ved loven. Men så er konklusjonen i Romerne 3, vers 23. Alle har syndet og fattes Guds ære. Hva vil det si? Fullstendig avkledd. Vi hadde ingenting å stille opp med av oss selv. Men det er godt at det kommer et vers 24. Og de blir rettferdiggjort uforskyldt av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Og slik fortsetter det utover. Vi tar kapittel 4, der står det om Abraham som ble rettferdiggjort ved troen. Og videre David. Og så er det dette med, sluttet det kapitlet med grunnlaget. Han som ble gitt for våre overtredelser, Kristus, og oppreist til vår rettferdiggjørelse. Så jeg synes det bare er en sånn stigning hele veien utover i kapitlet. Så kommer du til Romerne 5, da vi nå er så rettferdiggjort av troen, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus.
Men vem vi också vid troen har fått avgång till nåden i vilken vi står. Och vi roser oss av hopp om Guds härlighet. Och där tar det upp också detta med att vara rättfärdig och få leva i Kristus. Och en frälse som håller till oavsett situation vi är uppe i. Och så står det på slutet där, vår synden var stor, blev nåden ända större. Och hur gott är det inte? Men så kommer kapitel 6 och så fortäller det att vi ska inte hålla ved i synden för att nåden ska bli större. Nej, han som tog sig av synderna våra, han tog sig av oss orsaken till synden, vår fallna natur. Det gamla människan som blev korsfästa med Kristus för att syndeligen skulle bli till intet. Och så skulle vi få lov att akta oss som döde för synden, men levande för Gud i Kristus. Så det är så mäktigt, det bara stiger hela vägen där. Och så, detta med slutten på kapitel 6. För syndens lön är döden, men Guds nådegave är evig liv i Kristus Jesus, vår Herre. Och kapitel 7 då, detta med kampen mellan det gamla och det nya människa. Vi bär på den gamla syndenaturen, men det är gott att den har fått sin dom. Då Kristus blev korsfästet, då Kristus döde, då döde vi med han. Och så får vi lov att leva i åndens nya väsen och inte i bokstavens gamla väsen. Och därför är konklusion så är det då ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Jag hoppas du är i den situationen, att vi är i situationen, alla som är här, att vi är i Kristus Jesus. Och när Paulus skriver till menigheten så skriver han bland annat till de heliga. Kanske många av de som fick se det där tänkte som så, men han är ju inte heliga. Jo, slik som Gud ser dig i Kristus så får du lov att vara helig. Tänk hur härlig det är att du får lov att vara ren och rättfärdig, himlen värdig, för att Kristus bar dina synder. Jag syns det var så mäktigt igår då. Den sången som blev sjungen då, Jesus hang på korset och tänkte han på mig. Tänkte på dig. Jo, han tog, det var ett fullbrakt frälsningsverk. Han tänker på var enkelt av oss. Så får du lov att vara helig. Inte på grund av det du själv klarte, men för det Jesus gjorde för dig på Golgata. Och jag tänkte på ett kor som jag hörde som nyfrälst. Ja, han blev gjort till synd. Och jag fick rätt som barn. Han blev fanget, men jag blev fri från syndens garn. Och han blev dömt, men jag blev frikänt. Hans väg blev lagt mot Golgata, men min mot himlens hem. Det är så stort att tänka på, detta med frälsen i Kristus. Då är det ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Och för det? Jo, för det är livets ånds lov. Den loven som träcker oss uppover. Jag har i Kristus Jesus frigjort mig från syndens och dödens lov, den som träcker nedover. Varför det? Jo, för det som var omöjligt för loven. Loven var ju god, men det var omöjligt på grund av vår fallna natur, för det var maktlöst vid kjødet. Det gjorde Gud, står det. I det han sände sin son i syndig kjødslignelse, Kristus som kom och fördömde synden i kjødet. Varför? För att lovens krav skulle bli uppfyllt. Inte av oss. Nej, det står det inte. Men i oss. Och varför blir lovens krav uppfyllt i oss? Jo, han som uppfyllde loven bor vid troen i vårt hjärta. Kristus Jesus har uppfyllt loven. Och han bor vid troen i mitt och ditt hjärta, vi som är fött på nytt ett levande hopp. Och det är så härligt att tänka på. Kristus i det, säger Paulus, hoppet om härlighet. Så det är gott att veta att det, utifrån det så är det ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Och så står det också i en översättelse att de som inte lever efter kjødet men efter ånden. Och det är klart, det har ju med att leva det nya livet i Kristus. Och vi ska få lov att bli bevart i det så sant vi blir ved i troen, står det. Grundfästet och faste och inte låta oss rocka vid det hopp
som evangeliet ger. Och jag syns när vi läser då utöver Romerna 8 så kommer ju detta med att vara i onden, vara i Kristus. Och så det barnekår som vi har fått. För vi fick inte träldomens ond som vi åter skulle frykta. Men vi fick barnekårets ond som gör att vi ropar Abba far. Tänk så stort. Du har fått barnekårets ond. Och så kan vi få lov att säga till vår himmelska far. Den här är Jesus Kristi far, han är vår far. Och det är så härligt att tänka på. Onden själv vittnar med vår ånd att vi är Guds barn. Det är så vidunderligt att tänka på. Och det står ju att vi ska kallas Guds barn. Så det är 1 Johannes 3, vers 1-3. Vers 1. Se hur stor kärlek Fadern har visat oss att vi ska kallas Guds barn. Och det är vi. Och så vittna om med vår ånd att vi är Guds barn. Så följer det någon annan med då också. För är vi barn, vad är vi då? Vi är också arvingar. Guds arvingar och Kristi med arvingar. Så främst vi lider med han för att vi också ska härliggöras med han. Det är en vidunderlig stilling. Tänk att få vara i Kristus. Och Paulus säger om sig själv, jag känner ett människa i Kristus. Och där vi är vi som är frälst. För där är det ingen fördömelse. Den bästa plats vi kan vara. Och vara i Kristus. Den bästa status vi kan ha. Det är att vara ett människa i Kristus. Och så är det därför också det samfundet som vi har när vi mötes här uppe. Vi har ju samfundet på högsta plan. Samfundet i Kristus, samfundet i onden. Och det är så vidunderligt. Som en sa, vi är ju av samma ulla. Ja, så sa en härlig bror som sa det. Ja, men inte bara det. Inte bara av samma ulla, men vi är ju av samma lamme. Det är samma han som döde för oss. Han är vår frälsare och herre. Och så är vi Guds barn. Det är troen på han. Så det är ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Och därför säger ju Paulus också det att utöver ifrån att han snackar om att barnet går i sån och att vi är arvingar och så vidare. Att det som vi upplever i underveis ingen av prövelser, ingenting är att akta. Det är att akta mot en härlighet som ska uppenbaras på oss. Vi har ju fått det, när vi kom till troen så fick vi till insälja den helige ånd som var oss lovt. Så står det, han som är pante på vår arv. Vi har fått en liten del i förhållande till vad vi ska få en dag när han kommer för att hämta oss. Och därför är det så skönt i tre sista versen i detta kapitlet. Där står det ju slik. Men i allt detta vinner vi mer än seger vid han som älskat oss. För jag är överbevist om att varken död eller liv, varken änglar eller kräfter eller makter eller myndigheter, varken det som nå är eller det som kommer skall, varken höjde eller dybde eller någon annan skapning ska kunna skilja oss från Guds kärlighet, den som är i Kristus Jesus, vår Herre. Där är vi kommit till, det första var ju ingen fördömelse. Här är vi kommit till ingen avskillelse. Romen 8 begynner med ingen fördömelse och så avslutar det med ingen avskillelse. Tänk på det. Och Paulus han var ju väldigt prövd. Vi vet ju att han gick igenom förfärliga prövelser. När vi läser 2 Korinthierna 11, allt det han genomgick. Likaväl så bevarade han troen. Och så blev han bara ändå mer knyttad till Jesus. Och därför säger han det så, det hördes ju paradoxalt ut. Det som står i 2 Korinthierna 4. För vår trängsel som är kortvarig och lätt. Hvordan kunde han säga det? Den visker för oss en evig fyllde av härlighet. I övermål på övermål. Mitt i den trängseln, och jag tänkte på den brodern som vi hörde den första kvällen, allt han har genomgått och prövat sig. Men det viskar för oss en evig fylld av härlighet i övermål på övermål. Men det var inte tillfälligt, men det var så som vi inte har det synliga för ögat, men det usynliga. Och det var det som var så härligt. Paulus hade fått en mäktig upplevelse med Jesus.
på vägen till Damaskus. Och det står ju också då han, Ananias fick besked om att lägga händen på honom och be för honom. Så står det ju vad han skulle få, Paulus skulle få lov att göra. Men så säger han också, jag vill visa honom hur mycket han ska lida för mitt namns skyld. Så det var lite av en hilsen att få. Men Paulus han fick kraft ifrån himlen till att vara ett levande vittne. Till att mala Kristus för menigheterna. Och få lov att stå fast i troen på den Herre Jesus Kristus. Och det är så härligt att det är ingen avskiljelse. Vi får lov att veta att det är seger i Kristus. Det är ingen avskiljelse. Och vår trängsel som är kortvarig och lätt, den virker för oss en evig fyllde av härlighet i övermål på övermål. På grund av att vi inte har det synliga för ögat, men det osynliga. Och därför säger han ju också i Romarna 8, vers 18, för jag håller för att den trängsel som vi nu genomgår, ingenting är att akta och regna sammanlignet med den härlighet som ska bli uppenbart på oss. Så det är härligt att vara ett människa i Kristus. Det är du utan fördömelse. Och tänk, du är också utan avskiljelse. Så det blir bara så härligt. För det står ju i 1 Johannes 3, vers 2 och utöver där. 2 vers. Det är det älskade. Nu är vi Guds barn. Och det är ännu inte uppenbart vad vi ska bli. Men vi vet att när han uppenbaras, då ska vi bli han lika. Och för det, för vi ska se han som han är. Så står det, och vär den som har detta hopp till han. Och det har vi när vi kommer till troen, för troen och hoppet hänger samman. Den som har detta hopp till han, han renser sig själv. Alltså för att pröva att leva närmast möjligt Jesus. Han renser sig själv liksom han, Kristus, är det. Och det är det som är spörsmålet. Hur som nyfrälst så var det ju. Mötte en del som sa att vi måste kunna vara, få med oss lite av världen och likaväl vara frälst. Jag fick inte det att stämma. Det måste ju bara få mer av Kristus och bli mer lik han. Det var ju en längsel som hela tiden var där. Vi måste bli mer och mer lik Kristus. Se han i ordet. För det står ju den som skruer Herrens härlighet som i ett spejl. Vi blir alla förvandlade till det samma bilde från härlighet och till härlighet. Så då blir vi avhängiga av ordet och blir avhängiga av att be. Och det är ju det som åndens samfund. Där står ju att Kristi ord bor rikligt ibland er. Och så blir fyllt av ånden. De två hänger samman. Och så sker det också samma resultatet. Då talar vi till varandra med salmer och lovsånger och underliga visor och synger och leker för Herren i vårt hjärta. Och så säger vi Gud och Fadern tack för alla ting i vår Herre Jesu namn. Det är detta livet vi får lov att leva, vi som är Guds barn. Det är det som har detta hopp till han. Hopp om att han ska komma och hämta oss hem en dag. För det är det han ska göra i följe 1 Thessalonikerne 4, vers 16-18, där står det. För Herren själv ska komma ner från himlen med ett bydande rop, med överängels röst och med Guds basun. Och de döda i Kristus ska först uppstå. Därefter ska vi som lever som blir tillbaka, samman med dem ryckas i skyar upp i luften för att möta Herren. Och så ska vi alltid vara med Herren. Och så är det så härligt, tröst av varandra med dessa ord. Det är detta vi har i vänta. Därför är det ingen avskiljelse. Och när jag talar så händer så här kan ni liksom inte ha det värre. Men det är så många härliga sånger i kibbolet som understrekar det man förkynner. Så är det en sång, och du kände ju vår syster som skrev den sången. Hon som var på väg på testävne. Och så kom Guds ånd över henne och så måtte hon sätta sig ner och skriva. Jag är så glad att Jesus fyrsten av Davids hus har satt mig in i detta underbara rike som fyller helt min själ och sinn. Jag är så glad att jag får vila i Jesu lune, säkra sköd. Jag är så glad att han har frälst mig
fra all min fare, sorg og nød. Så fortelles jo at hun gikk videre, men hun måtte sette seg ned igjen. Men jeg vet ikke hvilket verste var, men i alle fall så kom hun sånn over henne, så hun fikk jo en hel sang. Jeg så glad at intet makter meg skille fra Guds kjærlighet, som han i Kristus åpenbarte, den varer ved i evighet. Nei, ikke død, ei liv, ei engler, ei fyrstedømme eller makt, ei det som er, ei det som kommer, kan makte det, så har han sagt. Ja, han er evig, god og mektig. Hans råde står som klippen fast. Har du ei mer enn noe feste, så i hans fader fann deg kast. Du skal få se at den kan bære, og her er godt og trygt å bo. Du skal få se at der er hvile, for hver en mødig er det ro. Du skal få se at han er sandru i hva han sier i sitt ord. Du skal få plass i faderhuset og benkes ved hans eget bord. Og så kom, ja, det var Sandra Svensson som skrev. Det er så deilig å få nyte av fetekalven nå i ro. I Jesu underbare skygge, her er det veldig godt å bo. Kanskje hun hadde noe med seg til det stevnet. Og det er så godt å tenke på at vi kan få lov å ha det gode gamle evangeliet. Og så inspirerer Herren oss, og får vi fornyelse. Og så synes jeg det er så viktig at forkynnelsen er med å binde oss til Kristus, og binde oss til ordet. Særlig i denne tid, vi hørte jo om det som skjer i tiden. Men er vi bundet til Kristus og bundet til ordet, hva skjer? Vi blir stående, selv i de største prøvelsene og de største fristelsene. Fordi at Kristus, han har lovt, han har sagt, jeg vil aldri slippe deg og aldri forlate deg. Og så står det så herlig også om den rettferdige sti. Det er like et strålende lys, men det går ikke tilbake. Nei, det blir klarere og klarere inntil høylys dag. Gud velsigne dere, kjære venner, i den Herre Jesus Kristus. Dio vi benedica, carissimi amici, nel Signore Gesù Cristo. La grazia del Signore Gesù Cristo e l'amore di Dio e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. Amen.